Välkommen till Go Bach to Sleep, en stund av vila i musik. Jag kommer att spela för dig i 45 minuter, tre korta pass. Du får jättegärna somna om du vill. Ta gärna en filt och en kudde och lägg dig någonstans där det är lugnt och skönt i en soffa eller i en säng eller där det passar dig. Och i det här första passet så skulle jag vilja att du funderar på frågan: vad behöver du i livet just nu? Vad har du behövt i livet? Vad kommer du behöva? Vad behöver du just nu? Thank you.
I det här andra passet får du gärna tänka på frågeställningen, vad behöver din vän just nu i livet? Vad har din vän behövt? Vad kommer din vän behöva? Vad behöver din vän just nu? Thank you.
I det här tredje och avslutande passet skulle jag vilja fråga dig, vad behöver du och din vän göra nu för att hjälpa varandra, stötta varandra?